fint. Kan du ta lite mer då? Funkar det? Är du teknisk? Alltså, har du lite fin kamera också? Ja. Precis. Ja, ja, ja. Ja, det skulle man ha. Ja. En liten fin sak. Ja. Mormor var på kongress i år för 80:e kongressen. Ja. 80 år sedan var första kongressen. Hon gick, var på kongress i år. Så hon gick på ungdomsmötet för att fira. Jaha, hur var det då? Det var jättefint. Ja. Ja. Och sen var hon ju på min födelsedagsfest. Sen var hon ute på Ågesta, pensionerad officerare. Och sen har hon varit på Hannas studentfest. Ja. Så hon, och sen, ja. Jag säger du det, du är mer ute och far än vad jag är. Ja, ett år då, gjorde jag. Man fick lära sig det är viktiga. Hon har sett resa på ett par år och fast alla vissa matcher hon minns. Ja. Ni hör lite sämre. Ni ser inte så bra. Ni är inte riktigt så stark som en var. Hälsans tid är kort och en efter en går gamla vänner bort. Men den kanske inte ska klaga ändå. Det blir kanske lättare att flytta härifrån. Sen livet tagit från en gåvor som det gav. En fäller som trä sakte, bra för bra. Jag tycker du ska ta gamla häxan av en sjuka. Kommer du ihåg den? Ja, lite kan jag. Gamla häxan av en sjuka. Stygg och ful som häxor brukar. Tassa fram på steg som mjuka och sin rygg i krum. Andras glädje vill hon sluka, girigt sluka, listigt sluka. Gamla häxan av en sjuka, stygg och ful och dum. Det lärde mormor mig. Jaha. Annars har mamma en annan också i. En ska inte ljuga. Nej, det har jag. En ska inte ljuga. Att vri och svänga sig kan inte duga om en ska bli riktig här. Hur skulle det gå i världen här om somliga ljög för oss andra? Nej, lillebror, sanningens väg ska du vandra. Men vem är det som kommer i grinden nu? Den nya kyrkoherden och hans fru. Och jag som är skurklädd, min fågel skrämmer. Spring, lillebror, spring och säg att jag inte är hemma. Tunnelbanan, Stockholm. Solna faktiskt. Solna till Stockholm. Hämta Filip. Hustrun håller på med att testa mig nu. Jag skulle lära mig. Alltså? Jag ser pensionärsbryo. Att inte använda bilen. Den här kommer att försvinna innan jag hinner köpa den. Nej, men vi tycker att den är dyr. Ja. Det krävs ju... Jag menar, de typ
blir av med sättet efter några år. Ja, ja. Sen görs de aldrig. Nej, men så är det. Så är det. Här håller ju statsministern till alltså, för regeringen och allting. Riksdagen tar sig i arslet. Du går och se den. Du får visa den för mig då. Det är en precis där på hörnet. En dansk. Ja. Ja. Så kan jag berätta för dig att de tog hit alla de här adelsmännen och så skulle de benåda dem, sa de. Vad var det? Gustav Vasa till exempel, han kom inte. Därför att han trodde inte på det där. Så han kom inte när de andra kom och sen så hade de ihjäl hela bunten istället. Det var dansken som gjorde det. De hade ihjäl hela bunten och Gustav Vasa, det var då han började sen. Hans mamma skickades ner till kvinnofängelse faktiskt i Danmark efter det. Där hon dog sedermera och sen började Gustav Vasa med att samla ihop och ena folk för att ta över landet. Så var det. Och jag kan säga att det sitter alltså ett gäng danskar här på restaurangen så vi kan gå och banka in skallen på dem. Ja. Berätta vad du tycker om svenska byråkrater nu. Ja, de är jobbiga. Dumma i huvudet. Vadå då? De är regler och de följer dem. Kass. Var är vi någonstans? I Stockholm och väntar på båten till Djurgården. Thank you.
upp på den ram och så visst går in till honom. Han blev okej, men det var... Och så jag fick parken. Så han sprang upp där man ska komma? Ja. Äldre kanske? Ja, vi måste göra klart. Jag vill inte göra ta lite paus.